Jag ska börja med att berätta att vi driver ju en liten ekologisk gård i yttre Långviken, Taversjö. Mitt emellan sjöarna, Trehörningen och Taversjön. Och det är den enda platsen i hela världen där man ser både Trehörningen och Taversjön från gårdsplan. Törs jag lova. Och hur det kommer sig nu att vi blev den här tappert kämpande människorna som Tommy presenterade oss som, det vet vi egentligen inte. Men det var så här att någon gång på slutet på 1900-talet så flyttade nya grannar in. Och i lysningspresent av någon jättegod vän som numera är chef på någon veterinärstation i Vännäs hade de fått några tackor. Och de hade ju instans att ha med tackorna, så att ja, men vi stänger in dem här nere vid sjön. Vi hade en litet skogsbete där. Vi arrenderade ut all mark, men där gick det ju bra. Arrendatorn tyckte det var jättebra att vi skulle ha fåren där nere. Och de här fåren, de blev ju fler och fler. Och helt plötsligt så fick jag höra att jag hade kommit in på någon sån här trädgårdsutbildning på Naturbruksgymnasiet, som det hette på den tiden. Och den där hade jag då glömt bort att jag hade sökt på, men jag kom in där och min syster kom in samtidigt och jag tänkte så här, det här är nog i tiden eftersom det som har kommit bara fallande över mig att jag ska gå den utbildningen, så det var bara att börja odla någonting. Och vi började ju odla, eller skulle ju börja odla då. Och vi diskuterade ju mycket med min syster om vi ska odla ekologiskt och gå med krav eller om vi ska vara vanliga konventionella odlare. Och jag tänkte så här, vadå krav? Gud, så flummigt, alltså hålla på med sånt där. Nej, jag tror faktiskt att vi håller sig det konventionella, för det vet man ju. Det får man ju lära sig man gör. Men ju mer jag lärde mig om konventionell odling, ju mer ekologisk blev jag. För att jag varit riktigt rädd och tänkte, men är detta det vi ska stoppa i oss verkligen? Kålrötterna sås tillsammans med en liten giftpellets för att inte de ska bli angripna av kålflugans larver. Och det är just då livet börjar i den här kålroten, då blev den i den här giftröran liksom. Och då tänker jag, det måste ju vara kvar. Och det är det ju säkert också, eller det är ju det. Så det blev ju så att vi varit jätteekologiska. Och samtidigt som det här så kommer det någon dam från Karsjö som skulle ha några krokar gjorda till någon hängränna. Och hon såg ju fåren. Och hon började prata så vansinnigt mycket om får- och lammproduktion med mig att... Och det var bara att utöka och det var bara att sätta igång på allvar. Och hon verkligen peppade med otroligt mycket, den här människan. Hon var ju då projektledare för ett livsmedelsprojekt i Vännäs vindelområde. Och under tiden vi gick den här utbildningen på Forslunda så var det något informationsmöte om bondens egen marknadsmöte. Bondens egen marknad som eventuellt skulle starta ur med. Och där hängde vi på. Med hull och hål liksom, totalt rakt av. Så vi började med odla på 400 kvadratmeter grönsaker och var med på, vad var det med från början på bondens? I fåra vi odlade på 3 hektar ungefär grönsaker kravodlade och nu i år ska vi odla på 1,5 ungefär. Så nu håller vi på att kämpa glöden och ta vid sin rätt där. Vi har 46 tackor i år som ska lamma, eller alla har inte lammat in riktigt än. Och då börjar vi med de där 5 då. Så att allting har ju bara hänt av någon anledning utan att jag planerade. Jag hade ju egentligen ingen idé, men sen var det lite tjurstalliga när vi väl hade börjat med det. Jag tänkte att jag måste fortsätta. Och jag tror att allting är bara... Vi har ju som nästan aldrig någon plan på någonting, utan allting bara blir. Så det är jättesvårt att säga att man är... Ja, ibland så brukar jag tänka att jag är en bra odlare egentligen, men det funkar i alla fall. Och det som är bäst med att hålla på med det här är att man får en sån himla energi av det på något sätt. Och det får man ju alltid när man ser saker och ting växer. Det må vara morötter eller kålplantor eller lammungar eller människor överhuvudtaget. Så att det... Ja, jag tror att det är jättebra. Jag trivs så jättebra med det här arbetet som vi gör. Och vi säljer alla våra produkter själva direkt till konsumenten, om det är restaurang eller nästan alla produkter direkt till konsumenten, och det är då restauranger och privatpersoner. Och det mesta säljer vi då genom bondens egen marknad, men vi säljer också en liten del på Meretes i Umeå då. Och det gäller både lammen och alltihop där.
Och då tänker jag så här, jag måste säga att hon då som kommer där ska ha de där krokarna till de där hängrännorna där. Hon var ju himla gå på det där och prata om detta så hemskt. Och det slutade med att hon blev ju våra odlingsmentor. Och idag så är hon en ganska bra vän i familjen. Hon hör som nästan dit lite grann. Och syrran då, hon är ju inte riktigt med i odlingen längre. Men jag hoppas att jag får henne som gårdsveterinär i framtiden. För jag sa, hon är där då. Men, och i sommar så leder hon ett projekt om stadsodling i Umeå. Är med där på lediga stunder. Hon jobbar med annat också. Men jag måste berätta det. Att vi har ju faktiskt haft grisar en gång i världen också. Det var det roligaste tiden i vårat liv. Vi hade en liten griskulting som kommer till mig helt bara. Han kommer ju också bara sådär. Jag hade inte planerat att ha någon gris. Utan jag träffade den här lilla griskultingen och jag tyckte lite synd om att han hade lite skavsår på knäna och han var väl 2 dagar eller sådär. Så han fick ju följa mig hem. Och ni kan ana hur stor en gris kan bli. Jag vet inte om ni har träffat några fullvuxna grisar, men han var inte speciellt liten på slutet. Och han jagar både bussar och bilar och allting när han kommer lös på vägen. Och stundtals hade han lite kompisar sådär, men gristiden har vi slutat med. För de är lite svåra att ha inhägnade faktiskt sådär. När man blir, de blir lite för tama. Och sen har vi då lite höns och vacklar på gården också. Men vi äter mest upp äggen av det själv faktiskt. Men de får ju gå ute dem också. Så det är väl vad vi gör ungefär. Mamma.